tänkte jag att vi ska ta och gå över gränsen. Gränsen mellan Sverige och Norge. Alltså västra Dalarna och Norge, låtarna vandrar lite fram och tillbaks. Jag ska spela en pols, en norsk pols, som jag har lärt mig av Hans Rispers i Malung. Och den går i C-dur, men den har tonen fis på E-strängen, alltså C-dur med fis. Och det finns säkert någon teoretisk förklaring, alltså någon kyrkotonat eller så. Jag har kunnat det där en gång i tiden, men jag väljer att tänka som Johnny Soling. Han uttryckte det så här: G-durs tonförråd, men nu med C som tonalt centrum. Alltså G-dur med C som grundton. Den går ungefär så här. Nästan går fortare, men ändå inte framåtlutat. Man tar ettan nästan i förtid. Och så går det liksom. Det känns som att det går väldigt fort, fast det egentligen inte gör det. Sakta med allt.
slå sakta utan allt. Alltså inga dubbla strängar. Bara meloditoner. Verktyg för att göra din version av den här låten. Och det ska vara lite bråkigt och lite ösigt sådär. Vi råkas.